We are waiting for the next game here at Ramala IP. Actual starting time. It's between the Swedish team in Norrköping and the Moldovan team Akademia Radio Rebecca. It's boys 17 elite B playoff semi-final. Ni tittar på pojkar 17 elit. PSV-spel semifinal mellan svenska IFK Norrköping och moldaviska Akademia Radio Rebecca. Aktuell ställning efter dryga 3 minuters spel är 0-0. Thank you.
Radu Rebecca scores 1-0, score number 18. Mustiata Bogda. Radu Rebecca from Moldovan leading the match with 1-0. Målgörare number 18.
Rado Rebecca scores the second goal, takes the lead 2-0. Score number 4, David Uridu. Rado Rebecca tar ledningen 2-0, målgör nummer 4. Come on!
Rado Rebecca, player number one. Roy Christian, yellow card. Rado Rebecca, spelar nummer ett. Till deras samordning.
It's halftime in the game between Leif Kommandköping in White Ops from Sweden and Rado Rebecca from Moldova in Red Ops. Moldova team leads 2-0. Penalty i matchen mellan Leif Kommandköping från Sverige och Rado Rebecca från Moldova. Moldaviska laget leder 2-0. Second half. The next one on the holiday. Thank you.
Jönköping spelar nummer 2, Malte Karlsson, tilldelas en varning. Norrköping player number 2, yellow card. Christian, yellow card. Vad vill du räcka? Spelar nummer 3 till deras en gång. Oh.
IFK Norrköping spelar nummer 7, Alex Rovick, till deras samordning. IFK Norrköping play number 7, yellow card. Ranorica player number 15, Silencio Chirilli, scores 3-0. Ranorica spelar number 15, gör 3-0. Thank you.
player number 17 scores 4-0. Radio Rekha, spelare nummer 17, gör 4-0. Game is over. Winner is Radio Rekha Football 4-0. Matchen är slut. Radio Rekha vinner matchen med 4-0. We congratulate Radio Rekha for the final tomorrow. Nästa match som följer här är Flickor 15, avslutspel seriefinal mellan FC New England från USA och HFF från Sverige.